Hur skulle det kännas om dina föräldrar blev mördade framför dig? Hur skulle du känna om ditt barn mördas framför dig? Hur skulle det kännas att bli bortdriven från ditt hem? Det sköt min pappa. Det skar halsen av min dotter. De brände ner mitt hem och min kyrka. Världen kommer inte att gå under av de som gör ondo, utan av de som tittar på utan att agera. Det här har påverkat oss jättemycket. Sen barndomen har vi vetat att ett folkmord har pågått. Vilket det här har jag haft hela tiden om att vi måste jobba med den här frågan, om världen måste få höra det. Och genom att vi gör våra monument för våra martyrer så väcker vi tanken så att om världen ska erkänna folkmordet och så att inga nya folkmord ska ske. Idag är det en stor dag för mig. Det är en dröm som har gått i uppfyllelse. Och vi hoppas att svenska regeringen ska också erkänna folkmordet. Och varje år vi ska komma hit och minnas våra martyrer. Den här dagen för mig är helt historisk, helt fantastisk. Seyfo, folkmordet Seyfo. Jag har växt upp, under hela min uppväxt har den äldre generationen, alltså farmor, morfar, mormor, alla har berättat om Seyfo. Hur deras föräldrar, hur deras släktingar slaktades, mördades på olika sätt. Det har skrivits böcker om min farmor, Hanna. Jag har döpt min dotter efter henne. Under hela den här tiden har jag hört historier. Och äntligen här i Norrköping har jag fått bygga ett folkmordsmonument. Jag är en av grundarna till Seyfo-kommittén. Och vi har hållit på i 8 hela år för att få det här folkmordsmonumentet. Och nu har vi äntligen fått det här i Norrköping. I hjärtat, i pulsen av Norrköpings stad. Folkparken. Helt otroligt. Helt magiskt. Finns ingenting bättre. Inget kan slå det här idag. För mig betyder den här dagen inte bara ett minne för Seyfo som hände för 100 år sedan, utan även en påminnelse om Seyfo som pågår än idag. Och jag tror verkligen på det här att om vi påminner allmänheten och uppmärksammar samhället på vår historia, så kan det med Guds hjälp ge resultat för många människors framtid. Det här är en jättestor dag för mig. En stor och viktig dag för folket och för de som har blivit utsatt för det här folkmordet. Och jag har väntat i flera år på det här och nu är det verkligen invigning här i Norrköping. Det känns fantastiskt. أبو البشمايوني في قادش الشمال بيثي ملك وثور نهوي صبيونو أي كانت بشمايو سنقونا يومنا وشبق لم حومين وحطوها مكانوا لفحنا شباق حيوبا لو Hans helighet, må Ignatios Efrem den andra, den högsta ledaren av den syrisk-ortodoxa kyrkan i Antiochia, hela östern samt resten av världen. Era nådfulla ärkebiskopar, biskopar, kyrkopräster av den syrisk-ortodoxa kyrkan samt den svenska kyrkan. Ärade ambassadörer, diplomater, riksdagsledamöter, lokalpolitiker, lokala organisationer och föreningar. Älskade bröder och systrar. Idag är vi samlade för att hedra dem som dödades under de tragiska händelserna under folkmordet som i folkmun kallas för Seifo, det vill säga svärdets år. Ett folkmord som ägde rum i det osmanska riket där mer än 2 miljoner människor, kristna människor, dödades. Detta folkmord begicks mot assyrier, syrianer, kaldeer, armenier och greker som utsattes för systematiska förföljelser dirigerade och iscensatta av turkiska nationalister och kurdiska klaner. Folkmord och etnisk rensning, massflykt av människor från krigszoner. Detta är verkligheten för miljontals människor runt om i världen. Vi ser det på TV och trubbas av det. Men vi fortsätter att ägna oss åt våra vardagliga sysslor. Även ordet folkmord har på sätt och vis tappat sin tyngd och betydelse, upplever jag ibland. Det är ju trots allt inte oss det gäller. Det är på en väldigt avlägsen plats. Men ISIS och andra förövares handlingar visar tydligt att övergrepp och folkmord är fortfarande aktuellt. Med upprättandet av detta monument vill vi visa att det visst har en betydelse. Det är oss det gäller och vi tänker inte låta ondskans handlingar fortsätta ske i skymundan. Nu lämnar jag ordet till min syster Ibtisam Isa för att översätta på syriska. قد شثهد كمران مور إغناطيوس أفرم ترايونو فاتريرخد أنتيوخيا وكولوه مدنحو ريش دعيتو سريويتو أرثوذكسيتو كوله تيبيل روم إيقورو وبارخ مور حسايو معالايو أبوهوثو كهنم يقري كمينا خبارخ مور وبشينو بشلومو ازقادم يقري فوليتيقوري شو توسي وحضري زمينم يقري بشينو بشلومو اليوم مثكا نشلندم يقرينو مدخرينا السهديدو سيفو اقتل عامد هاوي على ايذا ديشلتو نوثو عثمانيتو عميم عدرو نوثو دغلبة معاشر يوثا كردوية علو عامم شيحويو ديشلتو نوثو بيشاتو دألفو وشعمو حمشحصر دقابة قطيل زد متري مليون مشيحوية أوثوروية سريوية كلدوية أرمنوية ويونوية قتل عامو قولوثو بيعيثو دقروبو هانو واقع مليون دمشيحوية يؤديما ببريثو كحوزينو ميدانو بطيبة بفرس حزوي غلبك مي أفرينا إلو كذعرينا للشغل ليذن ولعم ليذن أي يوموية وكمينا راحوقينا نقاوثك رغشينا دقيمل ثودقتو العامو خاصيرو إيقي ميذا وقوي قريذا وكيت حيلة بيشخ دقيسيس تكوم حوينلن بجليوثو أديوما دقتو العامو وقوديوشو عليم شيحو يوثو هاوي وهيش كوي إلو بيقو يمتافي دا السهدي كمينوك محوينا لبريثوك ولد احنا لو طاعينا السهدي ذن وبوحي لد موراني شو عم شيحو لكتورينا ادقعم لدي بيشوثو مكملي Nu vill vi att alla står upp för att hålla en tyst minut för att hedra alla de som dödades under detta folkmord. Kolina a'do qatimto tshilio iqoro larruhu thodassu hdeidhan fqudun. Tack så mycket. Nu vill vi välkomna upp Rom och Josef som kommer att spela för oss ett kort hymn med klarinett. وقعدوا جشمعينا قنطوا عليه كلارينيت من روم ويوسف فقود رومو. Arbetet med att upprätta ett monument startade år 2013 genom ett medborgarförslag av Ibrahim Tekmen. Kort därefter tog de 4 syrisk-ortodoxa kyrkorna i Norrköping på sig uppdraget att driva ärendet, och med kommunens fulla stöd och eniga röst fick vi igenom beslutet. Självklart hade vi en hel del motstånd, vilket var den största anledningen till att det dröjde ända tills nu för att vi skulle kunna bygga färdigt monumentet och vara redo för invigningen. Att upprätta ett sådant monument och att försöka ge uttryck för sorgen och lidandet var inte en lätt uppgift. Vi fick ta hjälp av konstnären Eva Furnå, som fick läsa in sig om de fasansfulla händelserna för att kunna bygga sig en uppfattning om sorgen och lidandet och därmed kunna designa och forma monumentet. Ett stort tack till dig, Eva. ورنيو ديقو يمتم شاريلي إيشاتو دترلفو تلو فحصر ميم يقرو إبراهيم تكمن زبنو كاريو مدي أن ربعيتوثو سريويو أرثوذكسوية بنورشوبين فسقونو دميدي إيوالي ثاثة الروحية بوشورويو قايم سقبلونوثو معارضة مقابل دور ييدن وهانو عيثو ربثوا دمدلي زبنو ياريخو إلو بوحيلو دالوهو وبيمعدرو نوثو ديكر خوثو إي بلدية نورشوبين مدلن أو يوثو ومشاريلن بعودو إيقو يمتد ميسومو مرشومو لتو ميدفشيتو فطلبلن معدرو نوثو مي أمنورتو إيفا فورنو دقريلا غلبك ثوي علوقتو العام مشيحو يودي شلتو نوثو عثمانيتو اتقدرو أوبوسو كولي علوحا شد آثي علو عاميدن كمينا لتودي سادي إيفا فورنو. Nu vill jag presentera en som har visat förståelse och varit till stor hjälp under denna process. Han var tidigare kommunstyrelsens ordförande här i Norrköping. Välkommen upp, Lars Stjernqvist. Lars Stjernqvist uriso dumot bodikar khuthowe udghalab ma'adar leilan bushu waladi qoyimto. Shlomo. Hans Helighet, vänner, Norrköpingsbor. Det här är en stor dag för er som har flytt från krig och förtryck och förföljelse, som behöver en plats för att hedra folkmordets offer. För er är det här en stor dag som ni har väntat länge på. Men det är också en stor dag för alla oss andra Norrköpingsbor. För att vi ska kunna vara en plats där vi förstår varandra, respekterar varandra och vet var vi kommer ifrån och varför vi är här. Och det är också skäl till varför det här är viktigt. Sen är det som Michel sa, att det är klart att vi hade hoppats idag att vi invigde ett monument som påminner om någonting som hände för länge sedan. Men så är det inte. Det vet alla ni och det vet vi, att förtrycket, förföljelsen fortsätter idag. Och det gör det här monumentet ännu viktigare. Det tog tid 2013, och det gör det ibland i en demokrati. Men den här gången så berodde det inte på att vi politiker var oense, för vi var överens om att det här var ett viktigt monument. Det var inte därför det tog tid. Det var inte heller den kommunala planeringen som tog tid. Det var inte Reidar som försenade det hela den här gången. Utan det var de protester som Michel nämnde. Inte av Norrköpingsbor, jag har hört ytterst få. De allra flesta har frågat nyfiket vad det ska bli och undrat. Men andra som protesterade därför att man menade att vi i Norrköping la oss i utrikespolitik, tog ställning i en utrikespolitisk fråga. Till dem, till er, till alla andra så vill jag säga att jo, det här är ett ställningstagande idag. Det är ett ställningstagande för frihet, för demokrati. Det är ett ställningstagande för mänskliga rättigheter. Och det är ett ställningstagande för solidaritet med krigets, förföljelsens offer. Och det är ett ställningstagande för att vi i Norrköping ska leva i respekt för varandra. Respekt för varandras åsikter, respekt för varandras religion. Så visst är det ställningstagande ett viktigt. Tack för att ni har kommit. Tack Ibrahim och andra som har kämpat för det här. Tack de syrianska kyrkorna för ett gott samarbete. Äntligen är det dags för inviga. Tack. Som nästa talare har vi en person som har jobbat flitigt med att uppmärksamma de kristnas situation i Mellanöstern. Han är riksdagsledamot från Kristdemokraterna. Han har tidigare suttit i Europaparlamentet och han är utrikespolitisk talesperson. Välkommen upp Lars Adaktusson. Lars Adaktusson. هادوما يا بومو تبعامو يا دوسويد دوجابم شيحايا ديمقراطيا مالولو رشمايا بالشوالة فوليتيقاية ليبارو يوثو سويديتو وماقم هادوما وبومو تبو أوريفايا وكلنا قاكم عادر وكمشالت وبهرو على الشوالة دم شيحاية وديلو نايف ام شيحاية دو مدن حمصعايا. Ers helighet, eminenser, representanter för diplomatiska kåren, kära vänner, mina damer och herrar, det är en stor förmån att få vara med här idag. I juni 2015 så var jag också på den här platsen när det första spadtaget togs till det här viktiga monumentet. Att få vara tillbaka idag och alldeles strax se resultatet känns både glädjande och inspirerande. Det är det också att få träffa patriarken Ignatius Efrem. Varje gång vi har mötts genom åren så har jag imponerats av hans starka engagemang och hans ledarskap. I samband med ett besök i Damaskus 2016 så fick jag också se patriarkens och kyrkans arbete på nära håll och se vad detta arbete betyder i det svårt krigshärjade Syrien. Det är ett arbete som är värt den allra största respekt. För några år sedan så stod jag framför ett annat monument. Det var i Armeniens huvudstad Jerevan. På det här monumentet så fanns 7 bokstäver med målade i svart färg. Och det stod: vem kommer idag ihåg utrotningen av Armenien? Orden uttalades 1939 av Adolf Hitler i tron att glömska och tystnad skulle underlätta genomförandet av förintelsen. Monumentet i Jerevan får oss att minnas och hedra de minst 1,5 miljoner människor som förlorade livet i samband med folkmordet 1915. Så är det också, mina vänner, med det här monumentet som nu finns bakom mig här. Det kommer att hjälpa oss att minnas och hedra offren. Det är ingen tvekan om att övergreppen mot armenier, assyrier, syrianer, kaldéer och pontiska greker i det osmanska riket var ett av 1900-talets allra värsta illdåd. Trots detta så har det som hände då genom åren förringats och förnekats. Inte minst i Turkiet, där det fortfarande idag är straffbart att erkänna sig för och det egna landets ansvar för det som hände. Detta unkna folkmordsförnekande borde för länge sedan ha ersatts av politiska beslut om att öppna arkiven och bana väg för en genuin försoningsprocess. Sedan länge borde Turkiet ha uppfyllt sina skyldigheter när det gäller skyddet av det kristna kulturarvet och minnesmärken knutna till assyrier och syrianer. I grunden, mina vänner, så är detta en fråga om ren anständighet. Martin Luther King har sagt att den stora tragedin inte är de onda människornas brutalitet, utan de goda människornas tystnad. Tystnad bidrar idag till att kristna i Turkiet utsätts för förtryck och förföljelse. Tystnad var en av orsakerna till omvärldens svek när Islamiska staten 2014 mördade, våldtog och förslavade assyrier, syrianer, kaldéer i Irak. Tystnad bidrog till folkmordet på de folkgrupper som genom århundraden levt och brukat jorden kring Nineveslätten och Mosul. Av historien, av tystnaden och misstagen måste vi lära. Därför är det så välkommet att allt fler faktiskt erkänner att det var folkrättens värsta och mest vedervärdiga brott som begicks för drygt 100 år sedan. Det gäller Europaparlamentet, det gäller den svenska riksdagen och det gäller ett stort antal andra nationella parlament. Men hittills så har ingen svensk regering erkänt Seyfo. Låt oss därför tillsammans se till att den regering som tillträder i Sverige nästa höst blir den första att erkänna Seyfo. Och jag vill gärna tillägga att oavsett vilken politisk färg eller vilka partier som ingår i en kommande regering, så måste detta vara en prioriterad fråga. Med det nya monumentet här i Norrköping så tas idag ett viktigt steg. Det som emellanåt har kallats det bortglömda folkmordet lyfts fram i ljuset. Minnet av Seyfo förblir nu levande. När de hundratusentals offren och deras anhöriga, när vi påminns om dem, när övergreppen och lidandet lyfts fram, så öppnas möjligheter för eftertanke och för självrannsakan. Och det är hög tid att bryta tystnaden. Det är hög tid att erkänna folkmordet 1915. Och det är hög tid att handfast agera mot våra dagars förföljelse av kristna, oavsett var i världen den sker. Detta handlar om att förhindra att det oerhörda som hände 1915 inte händer igen. Tack. Och nu till den person som har dedikerat all sin tid och själ för vår befolkning i alla delar av världen. Sedan hans vigning har den syrisk-ortodoxa kyrkan fått en ny start, vilket har varit väldigt behövligt med tanke på utvecklingen i Mellanöstern och i övriga delar av världen. Han hedrar oss med sin närvaro. 2015 när vi genomförde första spadtaget, och han hedrar oss ännu en gång här just nu. Jag säger återigen så som jag sa för 6 år sedan. Vi välkomnar dig inte bara till vår stad Norrköping, utan vi välkomnar dig även i våra hjärtan. Hans helighet Marionatios Afrem den andra. قمران معليو موري غناطيوس أفرم ترايونو دو إشمو حليو لابا نفسي حويو يو إيبوخ وميحو بيدو خمليو كتلو خلابو دخيو شفيو بدمو الطليو بيحو بيدو كيروينا مور وريشينا آمينو ييت إيبوخ عليو محيلوخ على الترعي دملكي وددايوني طلبلو خوغرو دسريوي محاكومي ومريشوني محويلو خلن بين عامي خدقة حنوني كرحمينا لخ كم قلسينا لخ زد من ملكة وما الشلطاني كم شيلة تعلو قتلو دسريوية ادناشي وقبري دقطي لن لفسي قسبري وطرا اللي ساقياتومي طلوية وشبري بعنكاوياتي وتعلو طينو خد قلويو خد مسكينو حزينة تعمى الصوبة وشغيلة طعم الجبري عليمي وعلي موتو هاون لك حبري والسهددو سيفو فصيحي بقبري إيلوخ موران كويوئي ونصحونو فاطر يرخو ديلان أبو مرحمونو لعيتوخ سنغرو حانونو أعلو عاميدوخ مشيلونو وعلوخ موران بصفرو ورمشو قعيونو تيحي كمران مور غناطيوس أفرم ترايونو شماب وبرو روحو قديشو حضلوه شريرو أمين أحي حسايم علي وكهنم يقري عام ومهيمنه وقرحي حبيبي وعزيزي وزقادو سورية كتير بين وثينا دكتور تميم هدي ماكو كولينا قميخو هركي برغش غلبة حميمة هدي ماكو ما حسينا بحريتو قادرين مدعرين ميد غلبة نعيمه غلبة إشمه لفدكارية لتضحية بنابه ثيذا وأنمه ثيذا أناحن نيذا بقطيلي على شميد مشيحه قطيلي لجني مشيحه يثافه لجني سريه يثافه شرولو قوميوثو غلبة سيمي يعني حم الشيثشنا ديلو نقيف مشاتو دنالفو دترالفو حم شحصر نقد ما حتلن هيدو شاتو نويو حم شحصر بيروحو دنشتو لسو هددو سيفو دترالفو حم شحصر نقا سملن يقورو دخرونو وحاجو دمو شني دو سيفو من قايو قايم قوميوثو غلبة بدكوثي مش حلفة بمدنحو وبمعربو من أمريكا لكندا لأستراليا لوريفي بدكوثي مش حلفة لوثرو دنابو هوثو سوريا لبنان العراق ويوم ما يوم اكتوي بتركيا استضالو الصوبة إلو قد يوما يومو مش حلفو يوم ديلو نويو كوكولينا على الأرعو لاتيو دعيتو لاتيو فرصوفو سريويو لاتيو دعامو سريو أرعو تكتيو دي كرخوثو دي بلدية وهانو ميدي رابو يو غلبي ميدكو ذعنو هاثي امديثو قاميتو يو بسويت وبالكي بوع الموستي بسوريا كتلن قويم يوثو على يرعو دي بلدية دوشة مدغير منا إلو بوما عربو هاثي امديثو قاميتو يو تكوبولا أرعو دعلا ما قيمينا قويمتو لوي قورو دسو هذيذا لا تيو بس لوي قورو دسو هذيذا لوي قورو دسو هذي كله دمشي حيوثو مو يوم قامو يو هولاد يوم ايلو ديلو نويث دسو هذي دو سيفو دنر منويه وديونويه ودسريويه با عيتو ثاثة كل حدكم شغل سريويه ومدن أوثورويه مدن حويه كالدويه سريويه كاثوليقويه وسريويه أرثوذكسويه من كل فروس موخا يوم مكتب زبنويه موخا رقشي ذن غلبي حميمهم وعسقوثو كوزبطينا روحينا تكون حسينا روحينا ديوم هاوينا منوثو من مكتب زبنو تكون مكثو محاثو لعام ايضا من مينينا مسريويه لازيلي نوشي يا دقطيلي بوسيفو يا دمبر بزي ببريثو اين دقطيل بوسيفو مايث مكفنو مايث على الدربوني مصهو ياستهن ناعيمه حطيفي ميدني ومرابن بوتي ثلاثني دفه وبين جماعه ثلاثني ديذن هو اللعدو كيتمينينا كتنوشستي احيوني قريبه ما حسي روحيه لكذي روحيه كتنمشي حويه كتغلب استيماني من مسريو مين اين يقارثو سريتو ليت مينا سهدي وسيفو موقع عيبو رابو يو على الكل حسريو يو دلو محتارف ودلو عود لجنو سيفو اونو قنوموية فرص شخصي يعني غالبي صيحويو نتوينو هركا ديو بابينو فيهو كوذانو مقا تعيبوتو انوشيد نور شوبينج علو ميدانو هاولخو اشنك محضروتو غلبي نوشي كانو قوميخو مقابل دفخو إلو بحاريتو ماطوتو لونيشو تكولينا نطرينا عليها على الكتيونيشو شاريرو حقيقي ما يدم قدشو والله رضيو يا علي ما خانوش ليبك ولا قومي وهافي يقوم تاثي دويو على يرعاثي دي كارخوثو هركي كونو طرينا تو يمثلو لم دينوثو حرونيوثو دو سويد ودو ريفي نطرينا دو يمثلو الكل عامو كتلم دينو يوثو تقودر دومر وميدانو هاوي وحدلت لب دينو يوثو كتولي وشرور وهي حقيقة إلو حد كتلم دينو يوثو كتلي هاو نفتيحو لكزو يعمو شرور حتى لو شروراو لتيوطو إيلي لكزو يعميني شيحو مريدا كومر كذعوت وشرورو كم حاررخو كبلخو حيروثو وحدو بحيرو دوبعدو حيرو بحايده كلوزم كولي عمو شرورو دايما يحيروثو ميدم قدشو يو الو هي وليلو برنوشو زد قويو الو هولي ميقم دبلادي ميقم ميدا هيا دبريثو دوبن زد قيدي حيروثو لو عامو الو هولي زد قانو الو خلق لو برنوشو حيرو وحد لو ما حس بي حيروثايو دلو شي حيروثايو كيت ميدي فودو ايبي احنا ديوما هركينا لو نحتينا نحقية على نوشي لو تبغضينا نوشي لو كرهينا نوشي مشي حوي ليبي كورة مشي حوي ليبي معانت مينوشي مشي حوي لو لازم غويلي دجمن احنا كرحمينا وعامو كولي بريثو كولا حتى هاني تكون حشي روحي دجمن الينا كرحمينا ليبن لو رحمينا موخا تلاني قورو لعامي كولي لا جيران اذا لاني دقطلا لنسك تلاني قورو للرابثة لنعيمتك رحمينا لو كبعينا هنك توث في حوي كبعينا هنك الدعري لو مكتب زبنثة فتحي لبيت حزن أبابو نثة من سمة ودماقيري بوميدان ودمثنوحي هنك ميقمد احنا مثنوحينا ألا يوثني حوثو ألا يراحة ميقمد ويو إلينا واحنا استي أكيد السهديذا فصيحويني أديوما بشمايوني فصيحو يعني بو ميدا تقول دنا بنفي دنا حون نفي دا سريو يدد يوم اكو سيمي توديوثو الكولا يخود يدخو على ميدانو لحسايو معالايو دمرعيو ثيدان دسويد سيدنا حسيوب لحا سيدنا حسيو بن يامين لكهني دي منطقة ثي لي سعتو دعود لهاني اشني الكل حدا لي كرخوثو لي بلدي نور شوبينج تاكسو مكي ادمحولي كتني شرولو عمو شرورو عمي حق عمو حق ادمحولي لك ما قبلي ظلم على النوشي وهانو مدي طويو وسويد مقادم للوعى ميذا ايدر مم يقرين حذوذي ايدر برحمين حذوذي واحنا استي وعى ميذا مقبيله وميدانو ومكشر لي ناجح بسويد على مقبيله أعيودي طوت كتني بسويد كت غلبة ميدوني طوي بسويد كلوزم الفيناني احنا غلبة يقورو كتلان وميدت كتلان لافتكارد لا رنيت كتلان لا طيموثت كتلان فاليوز أعيودت كتلان غلبة كرحميناني كلوزم مسكيناني ولو مرفيناني إلو بعيني وقت لوزم الفينا ميدوني حاثي مبلدانو دمقبيلي لان دوينا أبني وبنوثي إيلي وبينا لميلي بينا كولينا أنو كليش بهورو رابو بكل سريويو هالكي بسويد ينقى دمعلي إش مدروحي إش مديقر ثيدي إش مديعيتو سريويتو دعا مسريويو بوكو شوريدي بونجا حيدي ما بدوني طويتكو سيم توي بي بوسبور وهاويلان غلبي نوشي سريوي معللش مي دوسويد لو بس دا سريوي دوسويد بوسبور توي بيك فوتو توي بشغلوني تكوسيمي توي بفرس قولو فروس حزو بجليون روثو يعني كوكفي بميديا توي بشغلوني بو بزنس كتلان عليمي وعليموثو دماطن درغي عيلويه هاني كوبلا نصحونو الينا وناخد فاطر يرخو خد بابو روحونو يخد خدومو دعا مسريو ديتو سيتوكم انو غلبي فصيحو يوم لقد شمعنو ان بنيذا ابن ثيذا كموطن الدرغي علوية ببلادي ياتيبي ابد ما قبلني هاتك ما ديلو على تريميدوني ما ديلو علو عامود مقبلي لانت كتيو عامو روح وموطو فتح لي وبيتيدي فتح لي ليبي الينا ده ترتيكو ما ديلو على الاحنستي لاتنا ناكر جميل لك نكرينا وحتسوي مطوثو الينا ايلو احنستي ميلي بينا كولي كوبينا لو بلداو كوسيمينا لكوي الينا أثرو حاثو لقطوعينا وأثرو دنابو هوثو إلو بلد كو عايشينا إيبي كوي أثرو حاثو إلينا ميدي مفسحونو ميدي كوبيلا شبهورو رابويا لسا كومانو لو طوعوتو وثرثخو لو طوعوتو وهلاثخو تكتنيش بوثرو هكا بتركيا هكا بسوريا هكا بلبنان بيردن بقدس بعراق أي كتني لو طوعوتني سعيدني كو وسنيقويني الخو الو بعيني زبنو عوادو لو بلدانو مقبيل الخو لانو هاوي وبلداثخو لو خد كتيو الو هاوي وبلداثخو دخويو هاتو ايبي هاتو خد اي نحرينو تكتيو ايبي خدا سويدو يا عتيقي خدا نخروي دافن هاتو ايبي هاتو كيت وليثو عليخو دمدفعوتو اعلي سيموتو كل ما يدي طوبو لو بلدانا توديوثو الكل حد كتلي تعبو بقيم تافه رابي ونعيمه والفو بريخي هو يقيم تافه لجن لو طوعينا حنا وميشيدا ميو مقامويو ميقيمتو قاميتو تسيمولا درب سوق كثولا لو نطعي لو طوعينا هانو يو وشعار ولوجو وهنيذا لو طوعوتو لجن لو ينقحيتو اوخ لو علينا لو على اي عام حرينو قالوا مبارخ عليكم مناطرخو بريخو Your Eminences, Very Reverend Clergy, Distinguished Guests, Beloved sisters and brothers, I stand before you today with high emotions because finally I believe we have paid back a little bit of the debt towards our martyrs of Saifo. Finally, yes. I say this because, yes, there are many monuments that have been erected throughout the world, especially since 2015, starting with Syria, Damascus itself, where we have a beautiful monument on government land also there. And then all the way to North America, Canada, United States and Canada, to Latin America, Brazil, Argentina, to Australia, throughout Europe and other parts of the Middle East. But this time, it's the first time outside of Syria that we are erecting and inaugurating a monument in honor of the martyrs of Saifo on a ground that doesn't belong to the church, doesn't belong to any Syriayo, but it belongs to the state, to the city. And this is a great achievement, both to our people and to the city of Norrköping. Big thank you to the former and to the current city council and all the officials for what they have done, despite all the odds, all the objections they faced. Our Lord Jesus Christ says in the Holy Gospel of St. John, "You should know the truth, and the truth shall set you free." Yes, indeed. It's the truth that sets us free. And this is equally true for us and for the descendants of the perpetrators of Saifo. For us, we should know the truth of what happened so that does not, and not forget it, so that does not happen again, neither to us nor to any other nation or people. Some 2 million people were martyred for the sake of Christ and of their identity. Armenians, Greeks, Chaldeans, Assyrians, Syriacs. For us to know this and to respect and remember this is very important. There is no one Syriac family that doesn't have grandfathers, granduncles, aunts that perished, that died in Saifo. Either were killed by Saifo or they perished while being thrown out of their homes, on the roads, in the deserts, on the mountains. And yet there are others who ended up in different families, different religious communities, not knowing who they are. The result of such atrocities, such killings is unbelievable. We as Syriacs started seriously talking about it only recently, really. Towards the end of the 20th century, here in Europe, some of our children started talking about it in the 1980s and 90s. They started talking about Saifo and celebrating and commemorating Saifo, but very individual efforts and very narrow efforts. But since 2015, when we commemorated the centennial, the 100th anniversary of Saifo, as a church and as people, we took this as a cause for us. We took it as a cause for 2 reasons. One, so that we remember what happened to our forefathers and make sure it doesn't happen again, neither to us nor to any other people, to no one. No one deserves to be killed because of their identity, because of their faith, because of their difference from the others. No one deserves that. The other reason, that we may reconcile with ourselves and with the descendants of the perpetrators of Saifur. Yes, we need reconciliation ourselves. For a long time, we did not dare to talk about it. Not because we ignored it. Not because we didn't care. But the wound was so deep, we could not talk about it. I was a little child, 4 or 5 years old. I used to go to the church in Qamishli, St. Ephraim Church, neighboring. 1 hour before the evening prayer, we would go there every day, and we would sit, listen to the older folks, to the grandfathers and grandmothers. They would talk about stories of Saifur. And they were repeating these stories almost every day. And they never grew tired of telling them. We would sit there and listen without really knowing much about what happened. But we could feel the pain in their hearts, in their eyes. Today is different. Today we are talking about it. And we will. We will talk for our own sake, but also for the sake of those who perpetrated these atrocities, killings, genocide against our people. We love everyone. We don't hate anybody. Jesus told us to love even our enemies, and we will do that. And we hope and pray that the people we love, the descendants of the perpetrators, would also understand our feelings and would know that it's in their own interest and in their own goodness to recognize this genocide and to talk about it. We are not after compensations. We are not after revenge, but we are after reconciliation. That's what we want. We don't hate anyone. We don't hate the Turks, we don't hate the Kurds. We love them as neighbors and as people we grew up with. But we want them to recognize what happened as part of healing for us and for them too. They should know the truth, because the truth shall set them free too. And they should not be afraid of talking about it. It's good for them too. We are here to extend the hand of friendship, of peace to all. And we are ready to walk with them, to explore our history, to listen to the stories of our forefathers and mothers. Thank God some of them have been documented recently. In the last 2, 3 decades, 4 decades have been documented on camera. And many books are coming out now about what happened. We invite our friends, brothers and sisters, the Turks, the Kurds and others who took part in these atrocities to sit with us, to talk about it, and to build together a good future, a better future for the generations to come. That's our mission. That's our duty. I would like to take this opportunity to once again thank all those who worked towards this great achievement today. All the clergy, the committee that worked very hard, the officials of the city, designers, the architects, all these people. And I would like to take this opportunity also to repeat what our dear friend Lars said and asked for, that the Swedish government recognize this genocide. in the past, the last few years, there was an attempt, and there was, I believe there was a decision by the Parliament of Sweden, but the government did not take it up. We feel cheated somehow. Hopefully this time we will not have that feeling. Whether this current government or the coming government in a few months, I know there are elections, there will be a new government. We hope this new government will take up this issue and put it on its agenda. And then we will come and celebrate together again. God bless you all. Thank you very much. شبحيدالهم ريمو والأخران أمين الصادق سيفو مدبرخو مدقد شقلتو دبش مدابو دبران وبروحو قديش الحيد العالم والمين مدروذو إثقاطا لبخل يوم هللويا وتشيبنا خمري نخصالو تفيقا في الملا هللويا لو تطعم وفوقا الوصانا طلبوا الأبرا والروح قديشو من عالم وعدم العالم والمهنة دخرون خنصو دبريخي أركو والعلبة الشمال وإلند يقار دخرون خون نفعاد رمبصة وطخون صحوب القارس قيلات طوبى لنبيات طوبى لأشلحات طوبى ينصدق يا مجد حوم ولغو الأبرار والروح قديشو من صالين بعيد ولنك شادن لغلو في صانع لاق المري رحم علينا في صامن قديش لو دعبة صبيان عبر وقاطن معوات أولشنا ونفقدش مغطيف ملكوثوه نوي سبيونا وفيكان بشنا يومنا ولا نحمو صبنا يومنا وشبلان حربي محوري كلنا شبحن حربي لو تعلم سيونا ويا خاصولا من بيشو نكون بلاقي ملكوثو حيو تشبحتو العالم منين آمين. Nu har vi fyra personer som har deltagit i hela den här processen från dag ett. Det är Ibrahim Tekman, Musa Afrem, Isa och jag, Michel Josef. لن أربعة فرصوفة غلبة عودة وما حتى حيلة وزبنو هانيتموني إشني بو بيقو يمتاثي بو حيلة دموران وبو تعبثي وبيحو بثي آلوه استيماك دملي ومكميلي إخدمثي إيتشمشتثي إبراهيم تكمن عيسى موسى أفريم وميشيل يوسف. تودي وتوساقية تودي. أهلا مبارك عليكم. تودي غلب إبراهيم هاتوا حراري وقال كل من جسد. أهلا مبارك عليكم. حبسوا. تضربوا في السجن سيدنا. competition. Ligo. Vi vill rikta ett stort tack till alla som har jobbat med detta under alla dessa år, både från kyrkorna och representanter från kommunen. Vi har många som har lagt ner mycket tid och energi, jobbat mycket ihärdigt och inte gett upp under flera år. Vi har många som genom sin profession utfört arbete för att se till att detta monument nu finns på plats. Vi har många som har bidragit finansiellt för att detta monument ska kunna upprättas. Och vi har många som har bidragit med sitt emotionella stöd och uppskattning under hela denna tid. Vi tackar Gud för att vi står här idag, och till er alla vill vi rikta ett stort tack. Ni har varit helt fantastiska och en del av denna process, och detta ska ni vara stolta över. Detta är ert monument och ert arv. توديوثو ساقية الكل من دعود له ومعادر له مجابو دعيتوثو أو مجابو ديكرخوثو توديوثو ساقية الكل من دهوله سموخو سوكولويو دعم معنوي أو سموخو ملوؤويو دعم مادي إيقو يمتاثي مدلا زبنو ياريخو وحيلو رابو هلتكو حوزوتو لهركي قايمتو مرمرمتو مودينا لالوهو ليحو بثخو وليم عدرونو ثفخو كولي خمنوثو هاتو مينا ميقو يمتاثي إيقو يمتاثي ديذانيو يرثو عاتيرو الكولانيو كلوزم هوينا لامورو تودينا قحريتو المريو تودي الكوليخو وتيحي سريو يوثو Världen kommer inte att gå under av dem som gör ondom, utan av dem som tittar på utan att agera.